Sveriges överbefälhavare Mikael Budén vill att svenskarna ska förbereda sig på ett stor krig mellan Ryssland och Nato. Natos generalsekreterare tror nämligen att konflikten med Ryssland kommer att eskalera. Och Mikael Budén vill att Sverige ska gå med i Nato så att man kan delta i kriget trots riskerna. Det förmedlade han i en intervju med SVT nyligen. Samtidigt säger Budén att man arbetar på att minska risken för att ett stort krig ska bryta ut. Men hur väljer han inte att dela med sig av. I samband med vapenleveranser och ekonomiskt stöd till Ukraina gör somliga bedömningen av att man bidrar till det motsatta. Oavsett vad framtiden har att erbjuda så sägs det alltså att vi bör förbereda förberedda på det värsta. I den amerikanska delstaten South Dakota har den republikanska guvernören vid namn Noem förmedlat att man kommer att införa lagar som innebär att det blir förbjudet att sälja jordbruksmark till diverse utländska intressen. Ett av dessa länder är Kina och nu hoppas Republikanerna i området att det ska kunna leda till en federal lagstiftning. South Dakota har historiskt sett och är till viss del ännu dominerat av just en jordbruksekonomi. Och motiveringen till beslutet är enligt Noem att man vill förhindra att länder som hon menar hatar USA ska kunna köpa upp delar av deras mark. I ett sådant scenario hade det nämligen funnits en risk för att man skulle vägra sälja maten i USA och således begränsa landets tillgång till mat. Tusen tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka imorgon.